Ja, fight on the speed. I vårt samhälle överlag så är folk så fruktansvärt rädda för att få ont. Men de kan gå runt och misshandla sig själva själsligt varje dag. Jag är verkligen uppväxt i en villaförort. Underbara föräldrar, underbara syskon. Allt var väldigt så här glatt i min uppväxt. Grejen är, jag har aldrig gillat våld. Jag tyckte det var jätteobehagligt när folk blev arga. Jag är uppväxt med liksom en familj som har sagt att man inte ska slå folk. Jag har alltid varit lite funderande person och alltid funderat på kanske tillvaron och meningen med livet. Vad ska man göra? Jag hamnade på ett jobb där jag jobbar 8-5. Jag fick bara ångest när jag tänkte på det. Och jag ville leva ett liv där jag kände att jag levde mitt liv och inte levde ett liv som andra ville att man skulle leva. Och efter 2,5 år på naprapathögskolan så hoppade jag av och började satsa heltid på MMA. Så jag har inte gjort något annat än att fightas. Jag sa upp det mesta för att kunna träna. Och det är det som är så svårt, för förutom fightingen, jag har min hund, den spenderar mycket tid med, men jag lever fighting hela tiden. Det är få människor i den här världen som kan säga att de verkligen gjorde något fullt ut. Det gjorde jag och har gjort och gör fortfarande. Så länge du har hjärtat med dig när du gör någonting så kommer du aldrig ångra dig. Jag hade ingen tanke om att jag skulle syssla med det här på heltid. Och jag hade tränat 1 år eller ett halvår. Så frågade jag tränaren om jag kunde få gå match. Så frågade han mig tillbaka. Känner du att du är redo för det? Så jag visste inte vad jag skulle svara på det. Jag sa det. Vad behöver man kunna för att vara redo liksom? Jag har aldrig sett en match. Det jag hade sett var Pride. Så då blev det att jag slutade. Och så hade jag uppehåll i några månader. Sen var det en barndomsvän till mig som ringde och sa att han hade börjat på MMA och skulle gå en match. Bara efter att ha tränat några veckor. Så jag bara, vart är det här? Så jag och en annan vän åkte dit och gick in och där var en tränare som först han säger för jag bara, tja välkommen, så vill du gå match nästa helg? Och jag bara, kanon, bara lätt. Och tävlade på väldigt flitigt, tyckte det var kul. Sen efter jag vann nordiska mästerskapen, europeiska mästerskapen som amatör då. Jag gick 16 matcher tror jag, eller 15 matcher som amatör och vann 14. Jag tror människor skulle må bättre överlag om de fick slåss mer. I organiserade former liksom. Och få ut det där, bara få ett utlopp för det. För det är otroligt befriande och förlösande. Fightas, det var något primalt. Och jag tror det är den rädslan eller som alla människor har för våld. Det är en väldigt naturlig sak vi har inom oss. Och det är så lätt att göra. Alla har varit arga, alla har känt aggression. Alla har säkert velat slå någon. Ja, men jag har hållit en del klasser genom åren. När man alltid börjar med någon ny person och säger man så men slå varandra lite lätt då. Nej men det kan jag inte göra. Vadå? För det är moralen på något sätt. Och de har blivit lärda det. Och så börjar de göra det. Och den andra börjar slå. Och så blir det mer och mer och mer. Och båda börjar ta i. Gud vad härligt. Jag vet inte vad som hände.
Det bara kom ur mig. Jag vet inte vad det där var. Det är vissa som, jag älskar det, där vill jag ha mer av. Medan vissa, nej, nu klev jag utanför den jag är. Jag är ju inte en sån som slår. Man kan ju känna en frustration, en rastlöshet, en krypande känsla att jag måste göra något, jag måste få ut det. Och jag har aldrig känt mig så tillfreds med mig själv som jag är nu. Det är så mycket utlopp jag tror man får. Man får förverkliga sig själv, känner jag. Får liksom leva ut någonting. Och just det där att få slå. Jag kan ju verkligen, när jag inte har fightats på länge, kan jag sakna och få slag på mig och känna. Det är så svårt att förklara den känslan, just att man lever. Det är något inom oss. Det är något så förlösande känsla. Och alltså, det är det. Hur skulle jag få utlopp för det annars? Det är det jag inte vet. Det är det jag är rädd för. Vad ska fylla upp mig sen? Vart ska jag hitta det här drivet? Det är ju skitsvårt. Jag vet faktiskt inte. Det är något man kommer behöva ta tag i. Jag har svårt att se ett liv utan en sån känsla och utan ett sånt utlopp. Jag kan säga, jag tror inte att det går många timmar eller många minuter på en dag utan att det dyker upp en enda gång i mitt huvud att jag har match. Och att jag tänker på matchen när jag går själv, så ser man sig själv fightas. Man ser sig själv göra bra saker. Man tänker på vad han kommer göra och man liksom funderar på det. Det är väldigt mycket psykisk press liksom. Sen är det ju stunder innan match och sånt när man går på diet och är väldigt pressad och stressad. Så man önskar att man kunde fly från känslan. Man önskar att man kunde fly bort och slippa känna det man känner. För det är en press och en stress. Och det är inte normalt. Någonstans drar man sig till det för man vill utmana sig själv. Man vill vinna över sig själv. Man vill bevisa. Men det är ju skönare att bara känna ren lycka. Psykiskt tror jag nog det värsta är när man ligger på hotellrummet på matchdagen. Och man ligger där i sin säng och bara, fan, jag är det här för egentligen. Och man känner den pressen och stressen. Och jag tror att det är svårt att säga, men det är så kul. För just då känns det inte alltid så jätteroligt. Man vill komma dit, man vill få det gjort. Just då innan så är det en nervositet, det är en längtan, det är en ångest, det är alla känslor i en stor cocktailbomb inom en. Och den matchen är den jobbiga matchen. Vinna mot sig själv varje gång. När man började fightas, då var det en ren eufori att vinna. Nu blir det samtidigt också en lättnad. Allt bara släpper ur en. Alltså det är en sån spänning som man ibland först efter kan känna att man har haft. Just där och då, du tänker inte på något annat. Det är en befriande känsla. Där önskar man kunde pausa tiden. Och förlora, det är en vidrig känsla. Mina förluster kan jag komma ihåg än idag. Jag kan komma ihåg känslan efter liksom. Och det ligger ju kvar. Jag lever ju min dröm på många sätt och vis. Jag får uppleva något nu
som är under en begränsad tid. Det här är ett minne för livet och något som väldigt få människor kommer upplevt. Det jag har gjort, det jag åstadkommit är jag stolt över. Och det kan ingen ta ifrån mig. Och det spelar ingen roll om jag skulle stå med ett bälte i handen. Blir jag lyckligare för det? Hur viktigt är det att jag tjänar 1 miljon? Det viktiga är att jag har gett allt jag har kunnat ge. Och verkligen är stolt över det jag har gjort. Ha den vetskapen tror jag är en trygghet i sitt dagliga liv. Och veta att jag gjorde det här. Det är en i världen som är bäst på det de gör just nu. Och det är fortfarande under en kort period. Ska de alla andra känna att de inte har åstadkommit något eller lyckas? Jag tycker att det där är ett konstigt tankesätt. För mig har det varit den inre resan och den resa jag har gjort. Det är något jag kommer ha med mig hela livet. Sen om jag somnar med ett bälte en kväll eller inte, det är lite till eller från. Hur skulle ditt liv se ut om pengar inte existerade? Jag tror ganska få skulle göra det de faktiskt gör idag om inte pengar existerade. Men jag skulle göra det jag gör. Och det är det jag fokuserar på. Jag vet att jag har kapacitet att vara bland de bästa i världen. Det är inga yttre omständigheter som är mina mål. Utan mitt mål är min prestation. Jag följde en dröm. Jag arbetade stenhårt varje dag. Jag tog chansen när jag fick den. Jag la allt annat åt sidan och vågade och hoppade. På något sätt ser jag väl att jag skulle vilja kanske hjälpa folk med att göra samma resa som jag har gjort. Nå sina mål. Och då kommer det kunna leva kvar. Där är det jag har lärt mig nu, att inte det dör med mig. Utan jag vill ge det till någon annan och hjälpa andra på något sätt. Jag heter Magnus Cedenblad, jag är 32 år gammal och jag slåss för pengar.